Sverigedemokraterna. Kulturministerns besök i Stockholms moské avslutad. Kammaren debatterar då svaret från kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna, på interpellation 453 av Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Regeringens relation till islamistiska organisationer. Ordet går först till kulturminister Jeanette Gustafsdotter. Varsågod. Tack, fru talman. Pontus Andersson har frågat mig om min regerings syn på organisationer med koppling till det muslimska brödraskapet. Låt mig inleda med att slå fast att jag och regeringen är motståndare till all form av extremism, oavsett om den är politisk eller religiöst motiverad. Inte en skattekrona ska gå till antidemokratiska organisationer. Den socialdemokratiska regeringen är på intet sätt allierad med islamistiska organisationer. Den islamistiska ideologin om en stat styrd utifrån religiösa skrifter står i stark kontrast mot den socialdemokratiska ideologin om ett jämlikt samhälle. Det demokrativillkor som idag finns ska nu skärpas. Detta för att ytterligare förtydliga dagens regelverk och även för att kunna vägra tidigare bidragsberättigade organisationer statsbidrag ifall det skulle bryta mot principerna att ge dem stöd. Regeringen planerar därför att lämna en proposition till riksdagen före valet där nya demokrativillkor för stöd till trossamfunden och övriga civilsamhället presenteras. Det är angeläget att få förtydligade, rättssäkra och enhetliga demokrativillkor på plats. Vi behöver se till att myndigheter och organisationer som fördelar stöd till civilsamhället har välfungerande verktyg för att förhindra att medel går till verksamheter som inte är förenliga med samhällets grundläggande värderingar. Tack. Tack för det. För att anmäla att Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna, också anmält sig till denna debatt. Då går ordet till interpellanten Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Jo, det är ju sedan länge känt att Socialdemokraterna har en stark relation till islamistiska rörelser. Denna fråga den uppenbarade sig kanske som tydligast när partiet valde in Omar Mustafa i partistyrelsen. En plats som man sedan dess fick lämna när hans tidigare historia uppmärksammats om att han under sin tid som ordförande för Islamiska förbundet bjudit in antisemitiska talare. Efter hans avsked från Socialdemokraterna så tog han istället steget in i Ibn Rushd. Dr. Magnus Norells rapport Muslimska brödraskapet i Sverige som skrevs på uppdrag av MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, pekar framförallt ut fyra organisationer som Muslimska brödraskapet startat i Sverige. Dessa är Islamic Relief, Islamiska förbundet i Sverige, Sveriges unga muslimer och tidigare nämnda Ibn Rushd. Gemensamt för dessa organisationer är inte bara att de arbetar för att söka olika typer av kommunala och statliga bidrag, att de stödjer samma inriktning av islam, utan också att samma personer flyttar sig mellan topppositioner inom dessa organisationer. Och eftersom kommunala och statliga bidrag fortsätter betalas ut till organisationer med kopplingar till Muslimska brödraskapet och regeringen inte agerar i frågan, så är den regeringens relation till de nämnda organisationerna ständigt aktuell. På lokal nivå så ser vi samma tendenser som nationellt. När Socialdemokraterna exempelvis skulle valtala i Helsingborgs moské inför valet 2018 så tilläts inte deras kvinnliga riksdagsledamot att sitta bland männen. Föreningen har haft Anas Khalifa som föreläsare under tiden han var verksam inom salafismen och hade så sent som i februari partiet Nyans lokala talesperson som föreläsare i moskén.
Trots vetskapen om detta så finns toppar från Socialdemokraterna på plats och både invigningstalar och tar första spadtaget för en moské vars finansiering är oklar. Detta så sent som den 26 mars i år. Sedan 2010 har åtminstone 2 terrordåd med koppling till islamism genomförts i Sverige. Under inbördeskriget i Syrien så begick svenska medborgare krigsbrott och ytterligare en dömdes för terrorattentat i Bryssel. Samtidigt var Sverige det land som hade flest IS-resenärer per capita i hela västvärlden. Så problemen med islamism har varit känt sedan länge. Men oaktat detta så fortsätter utbetalningarna till extrema organisationer. Och trots vetskapen om tidigare nämnda saker så både på lokal nivå så fortsätter Socialdemokraterna att betala ut bidrag med kopplingar till Muslimska brödraskapet. De fortsätter likväl att bevilja bygglov, ge tillstånd för bönutrop trots extrema kopplingar, vilket på så sätt gör att organisationerna i fråga legitimeras. Så med bakgrund av detta vill jag därför åter ställa frågan till kulturministern. Är ministern och regeringen beredda att ompröva sin syn på organisationer med kopplingar till det Muslimska brödraskapet? Tack. Tack för det. Då går ordet till Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Tack. Och jag skulle vilja fortsätta där lite där Pontus Andersson slutade. Det är ett väldigt aktuellt ämne som min kollega här lyfter här idag. Och jag var ju själv uppe och debatterade lite om islamism innan med kulturministern. Och jag tänkte komma in lite på de korankravaller som vi har sett i Sverige som härjade vårt land under påskhelgen, där hela stadsdelar har slagits sönder, bilar har bränts upp, stenkastning mot polisen där hela familjer har deltagit i och attackerat polisen. Det är någonting som bland annat skedde i min hemkommun Linköping i stadsdelen Skäggetorp. Och jag var faktiskt själv och besökte Skäggetorp kort efter det här tillsammans med bland annat Jimmy Åkesson. Och det är ju så här att det här är en politik som Socialdemokraterna under väldigt lång tid lagt grunden för. Man har ju bedrivit en extrem splittringspolitik där man har haft en extremt ansvarslös migrationspolitik som har möjliggjort att vi har fått de här, byggt in de här spänningarna i det svenska samhället. Och nu ser vi alltså att en person då vill bränna upp en bok, det vill säga Koranen i det här fallet, som förvisso är helig för många muslimer. Men ändå är det ju så att vi har ju yttrandefrihet i Sverige. Och nu ser vi alltså att människor i en rad olika stadsdelar runt om i Sverige, i Linköping, Norrköping, Örebro och så vidare, de är beredda att gå till full attack och försöka mörda våra poliser. Och att slå sönder hela stadsdelar, bränna upp bilar. Det är där vi är nu med den politik som Socialdemokraterna har fört. Och det jag undrar nu, när vi har sett de här våldsamma korankravallerna runt om i Sverige, och när vi har sett också att ropen haglar på olika blasfemilagar och liknande, inskränkta möjligheter till att demonstrera, då har vi ju ett problem. Där hotar ju vår svenska yttrandefrihet, kulturministern. Så det jag undrar är, vad kommer kulturministern att göra inom ramen för sitt uppdrag för att säkerställa att svensk yttrandefrihet ska råda i hela Sverige utan undantag? Tack. Tack för det. Då går ordet till kulturminister Jeanette Gustafsdotter. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag vill börja med att svara på Jonas Anderssons inlägg. Det Jonas Andersson pekar på som inträffade under påskhelgen, det vill säga upproret som leddes av extremister, är fullständigt oacceptabelt. Det har socialdemokratiska regeringen påpekat flertalet gånger och jag gör det gärna igen. Det som skedde där, det våldet som skedde, den attacken och det upproret, fullständigt oacceptabelt. Det handlar inte om yttrandefrihet. Och här tycker jag att Jonas Andersson blandar ihop korten. Utan det handlar om någonting som vi absolut aldrig står bakom. Det är extremism. Och det är någonting vi gång på gång har varit väldigt tydliga med att det är oacceptabelt. Jag tänkte jag ska gå tillbaka till Pontus Andersson nu, eftersom det var Pontus som har just denna interpellationen och Jonas Andersson och jag diskuterade
på föregående interpellationen om några av de frågorna som Jonas Andersson tog upp. Så Pontus, du nämnde Mustafa som riksdagsledamot som ett av dina exempel. Ja, som du också säkert vet så lämnade han Socialdemokraterna för snart 10 år sedan. Så jag tycker att om man ska sopa rent framför egen, jag tycker också att man ska sopa rent framför egen dörr innan man börjar anklaga andra partiet för kopplingar till extrema miljöer. Och när vi nu ändå har ämnet uppe så är min fråga till ledamoten: är Sverigedemokraterna beredda att göra upp med sina nutida kopplingar till extremistiska organisationer? Så sent som i november förra året så hade Sverigedemokraterna en tjänsteman i riksdagskansliet i den här byggnaden som var medlem i en vit maktorganisation. I april 2021, för mindre än ett år sedan, så blev en av era kommunpolitiker i Uppsala chefredaktör för en tidning med koppling till högerextremism. Och för så sent som för en månad sedan så hade ni en riksdagsledamot som spred rysk propaganda för att legitimera det fruktansvärda anfallskrig som rasar i Ukraina. Här kan vi prata om antidemokratisk verksamhet i er egen riksdagsgrupp. Pontus Andersson tog också upp att vi socialdemokrater delar ut stöd i olika kommuner och regioner som Pontus Andersson anser är felaktig. Här vill jag verkligen betona att regeringen kan inte och ska inte styra kommuner och regioners bidragsgivning. Det kommunala självstyret, det innebär att kommuner och regioner själva väljer hur deras bidragsgivning ska se ut. Det vi kan göra, det är att erbjuda stöd i arbetet. Och det har vi också gjort. Bland annat så har vi tagit fram en vägledning för handläggare som Demokrativillkorsutredningen tog fram som en del i sitt utredningsarbete. Jag kan rekommendera den till Pontus Andersson. Jag kan också än en gång slå fast att nej, socialdemokratin och Muslimska brödraskapet samarbetar inte. Det är någonting som är i Pontus Anderssons huvud och inte håller sig till sanningen. Tack. Tack för det. Jag måste nog ändå ge en liten påminnelse om tilltalet i kammaren. Och enligt svensk parlamentarisk sed så riktar talaren formellt sitt anförande direkt till talmannen och därigenom indirekt till kammarens ledamöter. Enkelt uttryckt innebär detta att ledamöterna i riksdagen talar om varandra och inte till varandra. Ledamöterna talar till talmannen och berättar för henne vad de tycker i olika frågor. Så en ledamot som är i en debatt talar om en annan talare genom att bemöta ett argument bör använda talarens för- och efternamn. Detta innebär att direkta tilltal mellan talarna, att till exempel säga du eller ni till varandra, inte ska förekomma. Och med det så ger jag då ordet till interpellanten Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack för den upplysningen också. Kulturministern kommer med ett antal anklagelser om personer i mitt parti som har extremistiska kopplingar. Så vitt jag vet så är inte de kvar i mitt parti längre, och det kanske är det som skiljer mitt och kulturministerns parti åt, att vi gör upp med de kopplingar som har funnits. Och kulturministern fortsätter av förklarliga skäl att förneka Socialdemokraternas kopplingar till islamism, och det kan jag förstå att kulturministern vill göra. Ministern sa i sitt första anförande att den islamistiska ideologin om en stat styrd utifrån religiösa skrifter står i stark kontrast mot den socialdemokratiska ideologin om ett jämställt samhälle. Okej, men då kan man ju fråga sig så här då. Varför valde Socialdemokraterna då in en islamist i sin partistyrelse? Varför sitter den person i riksdagen för social
demokraterna som deltagit i demonstrationer med koppling till Hamas? Varför kallade Stefan Löfven islamistiska Fatah för kära systerparti? Varför besöker kulturministern Stockholms moské och samtalar med en person som uttryckligen sagt att han har kopplingar till muslimska brödraskapet? Och om man nu strävar efter ett jämställt samhälle, varför invigningstalar Socialdemokraterna vid en moské som inte låtit deras egen riksdagsledamot sitta bland männen i moskén? Varför har Socialdemokraterna på kommunal nivå aldrig röstat nej till ett moskébygge där skurkstater varit finansiärer? Varför vill Socialdemokraterna fortfarande att islamister ska få bedriva skolverksamhet? Varför röstade Socialdemokraterna så sent som igår nej till att förbjuda kusinäktenskap? Varför har Socialdemokraterna aldrig röstat nej till att stoppa utbetalning av bidrag till Ibn Rushd trots deras kopplingar till muslimska brödraskapet? Varför? Nej, fru talman, det blir nästan lite parodi om jag ska fortsätta så här. För jag kan hålla på hur länge som helst. Men det är uppenbart att även om kulturministern menar att islamismen står i stark kontrast mot den socialdemokratiska ideologin, så får vi hela tiden se nya kopplingar och nya anpassningar. Det blir väldigt svårt att ta Socialdemokraterna på allvar i de här frågorna. Och visst, kulturministern kan ju fortsätta att neka till de här kopplingarna, tillsätta nya utredningar eller införa nya demokrativillkor, men inte en enda gång. Inte en enda gång har Socialdemokraterna exempelvis stoppat utbetalningar till Ibn Rushd, trots att MSB i mer än en rapport pekar på kopplingarna till extrem islamism. Detta behöver inte utredas mer. Faktan finns på bordet. Faktan finns här. Här i. Så varför ska man lita på att någonting skulle hända nu? Förstår inte kulturministern att både för oss i oppositionen och de som lyssnar på den här debatten har svårt att ta kulturministerns ord på allvar? Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman. Får jag tacka kulturministern för svaret här innan. Och jag frågade ju lite saker här angående de korankravaller som vi har sett i Sverige som har skakat vårt land efter att Socialdemokraterna fått genomdriva sin väldigt extrema migrationspolitik som har lett fram till att vi har fått de här spänningarna i vårt samhälle. Och någonting som jag tänkte fortsätta med när det gäller yttrandefrihetsfrågan här är ju någonting som jag läste då på regeringskansliets hemsida. Om man ser då under Jeanette Gustafsdotters del där, då kan man läsa följande då, att yttrandefriheten är demokratins hörnsten och måste värnas. Hot och hat mot det fria ordet är oacceptabelt och konstens frihet ska försvaras i varje stund. Och det låter ju bra, tycker jag, när man hörde vid första anblick så där. Men då tänker jag, apropå korankravallerna, då undrar jag, hur kommer ministern nu att arbeta för att säkra svensk yttrandefrihet nu när vi ser att den är hotad av islamistiska krafter? Där hela barnfamiljer nästan har familjeaktivitet och står och kastar sten på polisen med över 100 skadade poliser. Det är rena mordförsöken på våra poliser som vi har sett. Så ser vi att man sätter bilar i brand, man förstör hela stadsdelar. Man förstör både för de andra laglydiga människorna som bor i de här stadsdelarna men också för alla oss som bor i Sverige. Och nu om någonsin är det ju väldigt, väldigt viktigt att kulturministern ser till att verkligen stärka yttrandefriheten när vi ser det här islamistiska hotet mot den. Så därför undrar jag och vill jättegärna ha svar på hur kommer ministern arbeta för att säkerställa att svensk yttrandefrihet ska råda i hela Sverige utan undantag. Tack. Tack för det. Då går ordet till kulturminister Jeanette Gustafsdotter. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att be om ursäkt att jag bröt mot reglerna, som talmannen sa. Jag blev så engagerad i debatten så jag tappade bort mig. Så det vill jag verkligen börja med att be om ursäkt. Det här är så pass viktiga frågor så att jag tappade bort mig lite där. Jag ber om ursäkt. Jag hörde här att Pontus Andersson än en gång pekade på före detta riksdagsledamöter. Ta det som exempel. Det var 10 år sedan han lämnade.
socialdemokratiska partiet och som riksdagsledamot. Så jag tänker att vi lämnar det där. De exemplen som jag tog upp, som Pontus Andersson också hänvisade till i sitt anförande, de var ju dock nyligen. Men nu går vi till den frågan som Pontus Andersson sa när det gäller skolor. Ja, där vill jag också förtydliga att vi socialdemokrater har länge velat reglera de religiösa friskolorna. Och nyligen har också regeringen remitterat ett förslag om etableringsstopp för konfessionella skolor. Och vi vill ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolorna. Jag tänkte också att jag skulle svara lite grann på det som Pontus Andersson tog upp när det gäller Ibn Rushdie. Här vill jag vara väldigt tydlig med att regeringen ska inte ha synpunkter på beslut som en enskild kommun fattar inom sitt kompetensområde. Jag har också noterat att socialnämnden i Göteborgs beslut att neka Ibn Rushdies bidrag har överklagats av Ibn Rushdie till förvaltningsrätten. Och jag välkomnar att frågan prövas i domstol. Det är precis så det ska gå till enligt den demokratiska ordningen. Jonas Andersson ställde också frågan vad jag ska göra för att komma till rätta med eventuella hot mot yttrandefriheten med hänvisning till de kravallerna som var under påskhelgen. Jag vill än en gång betona att det är våld och det är upplopp som följde under den helgen är fullständigt oacceptabelt och något som vi absolut inte accepterar. När det gäller yttrandefriheten, hur vi ska göra för att stärka den, så vill jag också upplysa om att vi har världens starkaste yttrandefriheten. Jag är ju medierättsjurist i grunden och tryckfrihetsförordningen som kom redan 1766 gör att vi faktiskt har världens starkaste yttrandefrihet. Vi har sedan dessutom när det gäller det yttrandefrihetsgrundlagen och regeringsformen. Så jag känner mig faktiskt trygg med att vi har en stark yttrandefrihet. Det som hände under påskhelgen, det handlar inte om yttrandefrihet. Det är någonting helt annat. All form av extremism, oavsett om den är politisk eller religiöst motiverad, är ett problem och ska med kraft bekämpas. De krafter som med våld eller fredligt arbetar för att bygga upp ett parallellsamhälle ska motverkas. I Sverige gäller svenska lagar och där har vi världens starkaste yttrandefrihet. Tack. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Jag vill göra en rättelse till kulturministern. Jag har inte sagt att Omar Mustafa satt i riksdagen för S. Han satt i partistyrelsen för S. Och den platsen fick han under tiden han var ordförande för Islamiska förbundet. Då. Och efter det så gick han till Ibn Rushd. Jag noterade också att det verkar som att kulturministern vill få de här kopplingarna att vara någon slags konspirationsteori i debatten mot Jonas Andersson, så nämnde kulturministern det som konspiratoriska forum. Men alltså, de här kopplingarna som finns, de står ju i MSBs rapport Muslimska brödraskapet i Sverige. Det är en myndighet, det är inget konspiratoriskt forum. Det är en svensk myndighet och jag känner någonstans att deras ord bör man ta på allvar. Men jag tror inte kulturministern och jag kommer så mycket längre så här. Men låt mig sammanfatta lite. För kulturminister inledde debatten med att konstatera att regeringen är motståndare till all form av extremism. Men trots detta så springer ju en nuvarande
riksdagsledamöt på demonstration med Hamas-kopplingar. Och en annan invigningstalare hos föreningar som bjudit in salafister. Kulturministern fortsatte sedan med att säga att inte en skattekrona ska gå till antidemokratiska organisationer. Och trots detta får islamister fortsätta driva skolor i detta nu. Och föreningar som enligt MSB då har kopplingar till muslimska brödraskapet får fortsatt bidrag. Så jag menar ju att kulturministern inte är trovärdig i dessa frågor. Tack för det. Tack för det. Då går ordet till ett avslutande inlägg till kulturminister Jeanette Gustafsdotter. Varsågod. Tack fru talman. Tack Pontus Andersson för den rättelsen som Pontus Andersson gjorde inledningsvis. Och när det gäller besök på Stockholms moské så vill jag än en gång betona. Det var ett besök av flera när det gäller trossamfund. Det gör man som kulturminister och det tänker jag fortsätta med. Det var inte ett besök av muslimska brödraskapet. Så har jag förtydligat det. Låt mig också avslutningsvis vara tydlig. Statsminister Magdalena Andersson har gett alla statsråd i uppdrag att vända på varje sten för att bekämpa brottsligheten. I min roll som kulturminister så innebär det exempelvis att fortsätta arbetet med demokrativillkoren. Inte en krona ska gå till våldsbejakande extremister eller antidemokratiska rörelser. Därför är det viktigt att få rättssäkra och välfungerande demokrativillkor på plats. Samtidigt behöver jag tydligen punktera att de absolut flesta svenskar som har muslimsk kulturell bakgrund inte har några problem med att vara muslim och vara en laglydig svensk medborgare. Det finns ingen motsättning mellan att vara muslim och att vara demokrat, oavsett vad Sverigedemokraterna insinuerar. Regeringen arbetar för att på olika sätt motverka de strömningar, oavsett om de är religiösa eller politiska, som vill bygga upp parallella samhällen. En politisk islam som vill omstörta samhället har ingen plats i Socialdemokraternas Sverige. Tack. Tack för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 453 av